Salig är den som håller ut och han prövas. När han har bestått provet ska han få det eviga livets segerkrans, som Gud lovat dem som älskar honom. Ingen som blir prövad ska säga att det är Gud som frestar honom. Gud kan inte frestas av det onda, och själv frestar han ingen. Blir någon frestad är det alltid sitt eget begär som har lockats hos mig. Och när så begäret har blivit havande föder det synd, och när synden är fullväxt föder den död.